utan säg mellan kolorna. Det ska man sälja en. Jaha. Ja, precis. Mm. Ja, emellan kornen här. Ja, just det, den är rönt och spackar upp. Ja, men det är ju så, jag har fått testa, de är inte alltid de bor och jag håller på med 50 av lapp, så de har inte riktigt själva. Han klickar ju. Ja. Nej.